Det var en tuff match. Från vår sida så gör vi en sämre första halvlek och en bättre andra halvlek. Så ja, sätter oss i underläge. Straff som jag orsakar, och jag själv tycker att det känns väldigt tufft i situationen ute på plan. Men ja, man tar det beslutet och då får det vara så liksom. Men i halvtid så tycker jag ändå att vi har ett bra snack där inne och gör lite byten och får in lite mer energi i laget. Så vi får med oss en poäng i alla fall. Berätta om hur du upplever straffsituationen. Du är ju ändå högst inblandad. Ja, nej, men det blir ju... Han ränner där... dribblar väl och petar den förbi mig inåt, och jag vet ju att Mo är där, så det är ganska lugnt. Sen tycker väl jag att han söker upp med mig och får kontakt och lägger sig och gör en chansning liksom. Så det är väl, vad ska jag säga, det tillhör spelet och domar dömer. Jag tycker det är tufft, men det röda vita laget kanske tycker att det är straff. Det blev ett litet avbrott där i första halvlek också. Hur påverkade det? Ja, vad ska jag säga, det är jäkligt tråkigt att det händer, och det ska ju inte få hända. Och samtidigt så är det någon idiot som har gjort något, så ska inte han få förstöra den här festen för alla andra tusen. Så vi sätter oss och har ett litet snack där i halvtid, och sen vi är inställda på att spela vidare, och ja, det, så blir det. Vad skulle du säga att ni tar med er från den här matchen? Nej, alltså jag tycker ändå att vi hittar till ganska mycket bra fina lägen, och vi känner oss ganska trygga med boll, och nu är det en fin gräsmatta, men annars så snackar vi att det är svårt att spela på gräs och så vidare. Men jag tycker att vi gör en bra borta fight, och vi tycker att styr och ställer i väldigt stora delar av matchen. Och självklart så kan man inte styra matcherna i 90 minuter av stenkoll, men jag tycker vi har långa perioder där vi har ett bra passningsspel, och vi låter bollen gå, och vi kommer till bra lägen för att sätta upp till riktigt farliga målchanser, men det där sista vill sig inte riktigt, så det som fattas idag kanske är lite mer klarare målchanser. Mycket Örebroare och kubaner på plats idag, vad säger de om stämningen? Nej, det är fantastiskt. Det var en av 22 spelare där ute, det är nära liksom, och det är jättefint. Fint, ja, en fin fotbollsupplevelse helt klart, så självklart tack till alla kubaner som åkte hit och hjälpte oss, och i alla fall få med oss en poäng hem.